21. De är inte helt vana vid det här med att skjuta straffsparkar, men Diego Campos bryr sig kanske mindre om det nu när han står öga mot Nordfeldt. De möttes nyss. Benparad då, Nordfeldt nu. Diego Campos i mål! Ja, Campos då visar inga nerver. Hörna nummer 4 för AIK rullas igång och så ska Haliti ta inlägget som nickas in i höger av spelare. Olsson får inte tag i bollen i första läget. Den ligger fri och är till slut i mål. Den är i mål på något sätt. Så är det kvitterat på Stora Valla. Och det är ruskigt irriterat i hemmalägret som tycker att det där borde ha varit avblåst dessförinnan. Det ska bli intressant att kolla på de där reprisbilderna där vi konstaterar här att AIK-spelarna jublar framför sina supportrar. Första matchen. Ett kvittering senast för AIK på hörna. Det blir farligt den här gången också. Justin Sandahl stoppar in 2-1 för Degerfors. Ja, Niklas, det var faktiskt en fast situation precis här innan som gick rakt igenom. Som hade någon stått där och petat en tå på den så hade det kunnat bli riktigt farligt också. Nu är det ny fast situation där Degerfors sätter upp Salmon då i ett läge där inåtskruvad hörn.